Hej! Nu är det dags för triangelns och parallellogrammens area. Triangelns area. Här har jag först valt en rätvinklig triangel, som du ser här, för att visa att hur du ska tänka när du räknar. Om jag nu skulle fundera ut att jag skulle ha den här dubbelt så stor, det vill säga att om jag skulle ha en till triangel här på andra sidan, så ser du att då får jag formeln av en, ja, i det här fallet blir det faktiskt en kvadrat. Men roligt på hur triangeln ser ut så blir det antingen en kvadrat eller en rektangel. Men när du räknar ut arean på en fyrhörning så tar du ju längden gånger bredden. Men då blir det ju hela det här området. Och triangeln är ju bara hälften. Så sen tar man den och dividerat med 2. Det vill säga arean för en triangel är basen gånger höjden. Alltså den gånger den. Dividerat med 2. Men kom ihåg att trianglar har ju 3 baser och 3 höjder. Det vill säga det här är basen, det där är höjden om den är svängd så. Det här är basen, det här är höjden om den är svängd åt det hållet. Och så om jag svänger den så här så är det här basen och det här är höjden. Men arean blir ju samma oberoende åt vilket håll jag har den svängd. Jag svänger den så här nu för enkelhetens skull. Så tar vi en räknar, alltså rätvinkliga triangelns area. Den här sidan är 5,0 cent och den här sidan är 5,0 cent. Så arean för den här är 5,0 cm gånger 5,0 cm dividerat med 2. 5 gånger 5 är 25. Och sen dividerar det med 2 så blir det 12,5 kvadratcentimeter. Men sen gäller det att fundera nu att hur mycket du ska ha med i svaret. 2 gällande siffror från början, så 2 gällande siffror svar. 1, 2, kapa av efter 2an, 5an avrundar, gör så att det avrundas till en 3. Så det är ungefär 13 kvadratcentimeter. Här på sidan har jag nu en spetsvinklig triangel, där basen är 42 cent och höjden är 61 cm. Så arean för den här är 61 cm gånger 42 cm dividerat med 2. 61 gånger 42 är 2562. Du ställer upp det och räknar det på sidan om. Och sen dividerat med 2 så blir det 1281 kvadratcentimeter. Men jag har bara 2 gällande siffror från början. Så 1, 2, där ska jag kapa av. Så det är ungefär 1300. 8 gör att vi avrundar till en 3. 1300 kvadratcentimeter. Sen har vi parallellogrammet. Parallellogrammet. Så ska du tänka dig att om jag nu skulle skära upp här på mitten. Klippa upp den. Och flytta den biten över på den sidan. Så skulle jag få en rektangel. Som har nedre sidan, alltså basen. I den här längden. Och sen har den andra sidan i höjden. Så arean för en parallellogram är bas gånger höjd. Och det här parallellogrammets sidors längder är, det här är 5,0 cm. Beteckna först, skriv först A så att du visar vad du räknar. 5,0 cm gånger höjden som är 2,5 cm. Det här blir 12,5 kvadratcentimeter. Och eftersom jag har 2 gällande siffror när jag mätte så får jag också ge svaret med 2 gällande siffror, alltså 13 kvadratcentimeter. Med andra ord, de här har samma area. Lycka till med att räkna area för trianglar och parallellogram.